Ja, välkomna till den andra föreläsningen får det väl egentligen bli då. Ska vi fortsätta med att titta lite närmare på egentligen vad det är för några skillnader mellan C-sharp och JavaScript för er då. Vad vi ska titta på idag det är operatorer, styrstrukturer, hur man hanterar undantag och lite filer och lite JSON och sådana här saker. Det är det som vi kommer att behandla här under dagen. Så får vi se hur lång tid det tar i anspråk. Precis som i JavaScript så har vi aritmetiska operatorer och det fungerar precis på samma sätt som i JavaScript. Nästan. För vi måste hålla koll på datatyperna som vi pratade om igår. Att vi har skillnad på olika datatyper här i C-sharp eftersom det är ett starkt typat språk. Och det här visar sig framförallt då i samband med att vi jobbar med de aritmetiska operatorerna och framförallt då när vi ska dividera saker och ting. Så vi tar väl ett exempel här då. Vi kan ta så här istället. Vad blir det här? Det är buslätt. Om man håller koll på datatypen och att det här är någonting som kallas en heltalsdivision. Okej, 123, vad är det för någon datatyp? Ja, det är datatypen int, va? Och sen så har vi 7895 här som också av datatypen int. Så när vi dividerat int med ett annat int så får vi resultatet ett int. Så det här blir inte 0, någonting utan det blir 0. Varför kompilera den och köra den koden? Det var ju märkligt. Det förstår jag inte. Det var högst märkligt, rätt ut sagt. Jag ska bara som hastigast titta och se om jag kan hitta vad felet är. Det var som fasen.
Sådär, det är inte så smart att uppdatera .NET Core precis innan föreläsningen tydligen. Men det är en... Så ser projektstrukturen väldigt annorlunda ut. Så jag hoppas att det här går bra. Vad var det för exempel vi hade? Jo, vi hade... Nämligen att result skulle mycket visa sig bli 0 när vi dividerar 132 genom 7895. Och det blir alltså inget decimaltal här. Däremot, om det är som så att en av de ingående operanderna här är av typen double, vilket jag får här nu om jag skriver punkt 0 här, så får jag ju ett annat resultat. Då kommer result att innehålla tal som innehåller många decimaler. Och det här är en stor skillnad gentemot det som ni är vana vid ifrån JavaScript. Så här gäller det verkligen att man har koll på det här, att vad som är heltal och vad som är flyttal helt enkelt. Annars så kan man få väldigt oväntade resultat. Vill man tvinga en literal så som jag har skrivit där 132 här så att det ska bli ett flyttal istället, då kan jag ju såklart som jag gjorde här skriva punkt 0, för då kommer 132.0 att vara av typen double. Jag kan också skriva ett D efteråt, så kan vi kan tolka som att det står för double. Jag kan tala om genom att göra en uttrycklig typomvandling. Och skriva double framför också. Det räcker med att en av operanderna är av typen double för att hela slutresultatet ska bli double. Båda talen behöver inte vara det. Så plus, minus, multiplikation, division och så modulusoperatorn, som det heter här i C-sharp. Det heter inte restoperator här, utan det heter en modulusoperator. Alltså de fungerar ju på samma sätt som i JavaScript, bara att det är skillnad då beroende på att vi har jobbat med olika datatyper här. Och jag menar, är det som så att jag matar in siffror eller ja, som enbart, alltså enbart siffror, inga punkter eller någonting sådär, då kommer det här betraktas som ett värde av datatypen int. Skriver jag en liten decimal på något sätt, punkt någonting, okej, då blir det double. Och vi kan då tala om exakt hur saker och ting ska tolkas genom att använda till exempel det också. Men i det här fallet, det här exemplet som jag har här nere då, så är det också väldigt lätt att lista ut vad det här blir, va? Eftersom vi har 42 plus 3 gånger 9753 dividerat med 136721. Ja, det som kommer att bli där, det blir att det blir 42 plus 0 och ingenting annat. Och är det som så att vi vill göra om ett flyttal, ett tal med decimaler, till ett heltal, då kan vi helt enkelt ta och skriva int inom parentes framför en variabelnamn till exempel, som i det här fallet då. Och det som händer här nu då, alltså för, eftersom Celsius här har värdet 5,6 ungefär, så när vi typomvandlar ett tal som kan innehålla decimaler till ett heltal, så trunkerar den helt enkelt alla decimalerna. Så den blir ingen avrundning eller någonting. Är det som så att vi vill avrunda någonting, då är vi tvungna att titta på typen math då, som innehåller en hel del metoder, bland annat en som heter random eller round, som vi använder oss av för att avrunda tal då.
Så återigen, det gäller att hålla koll på datatyperna. Precis som i JavaScript så har vi också det som man kan kalla då sammansatta tilldelningsoperatorer. Så vi har plus är lika med, minus är lika med och så vidare, va? Inga nyheter beträffande dem där överhuvudtaget. Öknings- och minskningsoperatorerna. Kommer inte riktigt ihåg vad jag sa om angående de här egentligen i JavaScript-kursen här, Robin. Jag tror enligt den standarden som vi kör där, kodstandarden som vi kör i den kursen, så var inte de här tillåtna. Så kommer det inte bli nästa kursomgång, kan jag säga. Då ska vi byta kodstandard. Plus plus och minus minus, de finns i JavaScript. Och de finns även i C-sharp. Alla C-härledda språk. Varför är det som så att en del som håller på och skriver JavaScript-kod anser att de här är dåliga att använda då? Det finns ingen sån uppfattning direkt, vad jag känner till i alla fall i C-sharp-lägret. Men en orsak skulle kunna vara till att beskriva det där. Man funderar på här, vad är det för värde som kommer att skrivas ut av det här lilla exemplet? Vi tillskapar alltså en variabel av typen int, tilldelar den värdet 5. Sen så gör vi console write line, och vad är det för någonting som ska skrivas ut då? Jo, result plus plus typ. Det är ju det uttrycket som står där, som vi skickar med till console write line. Men vad är det för något som kommer ut egentligen? Fem är det som kommer ut. Så fem är det alltså som kommer ut, men result har värdet 6. Hur kommer det här sig då? Jo, det här har helt och hållet att göra med var någonstans som vi skriver den här uppräkningsoperatorn, om det står efter uttrycket i det här fallet, eller efter den här variablen, eller om det står innan. Så man pratar om suffix och prefix här. Och står den efter, så kommer uppräkningen att först ske efter satsen. Så först så skrivs värdet ut, därefter räknas variablens värde upp. Så efter här så kommer alltså result ha värdet 6. Men det kommer ut 5. Sen kan jag skriva plus plus framför också då. Och då innebär det här att då räknas results värde upp med 1. Sen så skrivs värdet ut. Och det här är lite knöligt, det är ju lätt att göra fel på det här, men så därför är det, finns det då ett läge så att säga bland JavaScript-programmerare som tycker den här operatorn då inte är så bra att använda. När jag sitter och skriver C-sharp-kod och för all del JavaScript-kod också, så använder jag den här i stor utsträckning. Det är rätt så ofta som man vill öka och minska värden just med ett. Men om det nu är så, ska vi ta och titta på egentligen hur saker och ting ser ut här. Om jag skulle vilja öka den här värdet med 1, så kan jag alltså ta och skriva plus plus efteråt. Det blir precis samma sak som att och skriva den satsen efter, va? Så result är lika med result plus 1 är ekvivalent med att skriva dit plus plus efter här. Och vill jag räkna upp den innan så att säga den presenteras,
Så istället för att skriva result tilldelas result plus 1 så kan jag lika gärna skriva plus plus framför. Det är precis samma sak, det blir samma innebörd. Före och efter dock då när satsen exekveras. Nej, alltså skillnad, alltså det här fungerar precis på samma sätt den operatorn som du gör i JavaScript. Men den kodstandard som vi använder oss av tillhör det läget så att säga, som anser att plus plus och minus minus är operatorer som man ska undvika eftersom det är så lätt att göra fel på dem beroende på att de fungerar på det här sättet. Beroende på om man skriver det som ett suffix eller om man använder det som ett prefix. Så jag menar, är man inte van liksom att läsa kod så kanske man inte helt intuitivt uppenbart inser vad det är för någonting som kommer att skrivas ut här. För vad är det för någonting som skrivs ut här? Vem är det som skrivs ut där? Ja. Vad är det för någonting som skrivs ut här då? Förlåt? 7 är på förslaget. Så var det, ja. Men det är väldigt, väldigt vanligt hur som helst i C-shop att man använder den här operatorn som man bör ha koll på den. En annan liten detalj då som kan vara värt att diskutera, det är väl att på ren automatik utan att jag tänkte mig för så skrev ju jag var result här, va? Tilldelas värdet 5. Vad kommer variabeln result att bli av för typ, tro? För var är ingen datatyp i C-sharp eller .NET-världen. Utan det som den datatypen som result kommer att få, det bestäms av det som står till höger om tilldelningstecknet. Och eftersom det står en femma där, rakt upp och ner, så är den av datatypen int, följaktligen kommer result bli av datatypen int och det är kompilatorn som ser till det här, va? Och i det här fallet, om det är en sträng som står till höger om tilldelningstecken, kommer result i det här fallet då bli av datatypen string. Och här finns det två olika uppfattningar hur man bör skriva saker och ting. Det finns de som anser att det är som så att vi vet vad det är för någonting som står till höger om tilldelningstecknet, vilken datatyp det är. Då ska vi inte vara slöa och skriva de tre tecknen V, A, R, utan vet vi att det är en sträng, då ska vi skriva det, för det blir tydligare kod. Och är ett flyttal, ja, kan man stå rätt också, då ska vi skriva typen double. Varför då detta då? Ja, nu står det ju inte så mycket efter tilldelningstecknet, men där kan vi ha ett så komplexa uttryck. Men grejen är ju den att för om jag nu skriver var här, då måste jag när jag läser koden titta vad som står till höger om tilldelningstecknet för att veta vad result är för någon datatyp. Hur ska ni göra då? Ja, nu är inte ni vana vid att jobba i ett starkt typat språk, så min rekommendation är att ni skriver datatypen här. Så att ni vänjer vid att de olika variablerna är av olika datatyper beroende på vad det är för några värden som vi tilldelar dem. Det är min rekommendation i alla fall. Sen hur ni gör, ja.
Och det, problemet är väl kanske att ni gör ju inte som jag säger, utan ni gör ju som jag gör, och jag kommer nog råka skriva var och en och annan gång här, så vi får väl se hur det går för er då. Men någon plus plus och minus minus då? Om du ska titta lite på boolska uttryck så kan de bara vara true eller false. Det är bara de två värdena som betraktas som alltså ett sant falskt värde. Och då har vi våra jämförelseoperatorer som är ju de samma som de finns i JavaScript. Mindre än större än mindre än lika med större än lika med. Observera här nu då att vi har bara två likhetstecken för lika med och skilt ifrån utropstecken lika med. Här finns det ju alltså inte behov av att skriva tre likhetstecken med efter varandra. Till exempel, eller utropstecken lika med lika med. För vad är det för något man gör i JavaScript när man skriver tre tecken här? Jo, då talar man ju om att den ska ta och jämföra typen allra först och sen går den in och jämför värdet, va? Det är ett starkt typat språk det här, så jag menar, vi kan bara jämföra saker och ting på ett sätt. Vi behöver inte ta hänsyn till typen. Det är liksom inbyggt, kan jag väl säga, lite slarvigt kanske. Så det är den skillnaden som finns. De logiska operatorerna ser exakt likadana ut, eller or, and och not. Så det är inga nyheter beträffande den punkten. Villkorsoperatorn kan man ju också jobba med. Den finns ju också i JavaScript. Nu vet jag inte hur pass frekvent den är på användaren där. Det blir ju lite kortare kod. När vi jobbar med den där, för den här då, satsen som finns på rad 11 då, den ersätter ju egentligen en else if-sats, va. Så om jag ska ta och skriva om den där satsen, så skulle jag kunna ta och skriva då if number är mindre än 0, result plus lika med negativt. Och det här med semikolon som jag var tvungen att ha också. Ja. Den bortkommenterade raden här nu då på rad 11 då, den är ekvivalent alltså med koden som jag har skrivit här då på rad 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 och 20. Det spelar liksom ingen roll egentligen för applikationen som sådant eller koden när den exekveras, vilken av de här två sätten som man skriver det här på. Det går inte långsammare, det går inte fortare eller någonting sånt där, utan det handlar helt enkelt om hur egentligen mycket enklare det blir för en programmerare att läsa raden som finns på, eller satsen som finns på rad 11 jämfört med den jobbigare konstruktionen att läsa som finns på raderna 13 till och med 21. Under förutsättning nu att man fattar hur den här villkorsoperatorn fungerar. Det gäller ju att man fattar hur den funkar alltså. Man hittar ju likheterna onekligen med if-satsen. Där har vi ju villkorsuttrycket, va. Och om det här uttrycket är sant, då görs det som står mellan frågetecknet och kolonet här. Så okej, då gör de väl det negativt. Och är det som så att det här är false, då gör den det som står efter kolonet. Och i det här fallet så är det själva else-delen då istället. Finns det lite andra typer av operatorer också.
De två frågetecknena. Det där kan man ju ersätta, tror jag. Jag kommer inte ihåg vad operatorn heter faktiskt i JavaScript, men jag tror det är två stycken vertical bars, alltså två vertikala streck. Som ni använder kanske då i samband med att ni ska ge default-parametrar eller deras värden i början av en funktion till exempel. I JavaScript. Här kan man då skriva två stycken frågetecken istället. Den fungerar precis på samma sätt. Och sen så finns det en ytterligare ny operator, eller relativt ny operator. Den kom i C-Sharp 6.0 har för mig. Frågetecken punkt där. Den brukar man slarvigt kalla Elvis-operatorn. Så Elvis-operatorn brukar den där kallas då. Frågetecknet med punkten där, det är väl locken då, sen två ögon efter varandra. Så det är ingen som kommer ihåg att den heter Null Conditional Operator, utan de flesta kallar den där. Eller många kallar den Elvis-operatorn i alla fall, hur som helst. Och den där kan ju vara lite användbar faktiskt. För då slipper man skriva en massa kod och kontrollera statusen på olika variabler. Nu har jag ingen sån funktion där, men vi kan väl så det som händer och sker här, det är main-metoden där, så anropas getSecretNumber och där returnerar vi heltalet 5 som lagras i SecretNumber, och sen så kommer den att skrivas ut i värdet här, va. Så vi kör väl koden och åker ut, så kommer det väl det hemliga talet är 5. Det hemliga talet är okänt. Jag returnerar noll ifrån den här funktionen. Och det som händer och sker här helt enkelt, det är SecretNumber som vi gör om till en sträng då. Men skulle SecretNumber ha värdet noll rakt upp och ner. Så där, vad händer då när vi kör programmet? Inte någonting kommer ut egentligen, va? Jag hade hoppats att den skulle krascha, men gjorde den ju inte det. Men det som händer här hur som helst, det är ju att, ja just det, den blir ju null hela det uttrycket. Ja. Ja. SecretNumber här nu, om det värdet är null då, så kommer den inte anropa toString utan returnera null, och då kommer den att skriva ut okänt istället. När man använder sig av den här operatorn. Och varför står det int frågetecken här då? True. Vilka värden kan en variabel som är av typen int ha? Jo, från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder, va? Om jag nu har en metod som kanske returnerar ett heltal mellan minus 2 miljarder och plus 2 miljarder och dessutom kanske till och med värdet noll. Då måste jag tala om att den här SecretNumber, förutom att den ska kunna lagra heltal av typen int, så ska den också kunna lagra värdet noll. Och det kan jag då åstadkomma genom att skapa en datatyp i det här fallet som heter då nullable int. Så nu talar jag om här att SecretNumber, trots att den bara ska kunna lagra heltal, dessutom också ska kunna lagra värdet noll. Och varför är det här intressant då? Ni har inte hållit på någonting med databaser än, va?
Nej, men i databaser är det rätt så vanligt, beroende på vem det är, i alla fall vem det är som har designat databasen och tabellen och de fälten som finns i databasen, att man kanske efterfrågar tilltal, men det finns inget tilltal lagrat i databasen. Man returnerar databasen då? Jo, noll. Inget värde alls. Och då måste man alltså kunna lagra noll i heltalsvariabler. Så därför så har man infört den här typen då, nullable int, i C-sharp. Den har inte funnits med så många år. Men det har förenklat saker och ting betydligt i alla fall. Men alltså de här operatorerna då, Elvis-operatorn och sen så de här två frågetecknen, det gör hur som helst att jag slipper skriva en massa if-satser som kontrollerar statusen. Så de är ju rätt så användbara de här. Så när man pratar då om booleska uttryck då, jag menar det är väl inte så roligt bara att få reda på om ett värde är true eller false, utan vi vill ju använda det där på något sätt och då kommer vi till olika typer av styrstrukturer då. Och styrstrukturerna då, om vi nu tittar på if-satsen, switch-satsen, for-loopen, while-loopen, do-while-loopen, for-satsen, for-each-satsen och så vidare, har ju, ja, förutom for-each-satsen då, har ju någon form av villkorsuttryck i sig. Och det måste vara ett booleskt uttryck som gör det. Så if-satsen fungerar precis på samma sätt som ni är vana vid ifrån JavaScript. Det är ingen skillnad whatsoever. Ska vi se till att ange ett heltal här och sen så ska vi väl ta och skriva lite kod här där vi undersöker om det här heltalet är udda eller om det är jämnt. Så ja, nu står det konsol write line här, men har det stått log här så hade det lika gärna kunnat vara ett JavaScript, eller hur? Så villkorsuttrycket här, det måste vara ett boolskt värde. Och då använder vi ju jämförelseoperatorn här med två likhetstecken för att undersöka om resten är noll. För är resten är noll så betyder ju att talet är jämnt i det här fallet. Så vi kan väl provköra det här. Får vi se hur det här ska gå. Jaha, det gick inte så bra. Det är bara för att jag kör den här nu då i den integrerade terminalen i Visual Code. Eller Visual Studio Code. Och då gillar den inte riktigt så jag måste använda den externa. Och då går jag väl in på launch här och sen så ska vi se. Här står det internal console. Och då ska jag köra extern terminal istället så ska vi se om det går lite bättre. Jaha, kanske behöver stanna debuggen där. Så där fick jag upp det där och då fungerade helt plötsligt. Va? Och jag misstänker att det här behöver man också göra även om man inte även om man inte kör på Windows, utan om du kör på någon Linux-distribution eller om du kör på macOS så är det ju risk för att man måste göra samma inställningar.
Och så avslutas och försvinner programmet med en gång. Så ska vi kunna se något resultat av det här, så får vi väl avsluta den där med read key kan vi ta. Ctrl F5. Så kör vi det där på nytt. Och OAU fungerar jättebra här, men vi struntar i sådana saker. Eftersom ni är webbprogrammerare så har vi andra förutsättningar egentligen för att presentera saker och ting. Så vi bryr oss inte om att det blir fel typsnitt här. Men talet är jämnt, ska det i alla fall stå där. Nu kör vi det på nytt igen här då, så kan vi prova att skriva dit ett udda tal. 5 då, så är talet udda. Ja. Mm. Nej, frågan gällde här om det berodde på att jag var i fel fönster och tittade. Så var det inte. För det kommer inte ut någonting här. Ja, men det där skrivs inte ut någonting överhuvudtaget. Utan det är det där fönstret som gäller. Det är det som är den här konsolen riktar sig till. Så här måste det stå external terminal. Så ser det ut för tillfället i alla fall i Visual Code. Visual Studio Code heter det. Ja. Men if-satsen fungerar precis på samma sätt som ni var vid. Switch-satsen. Hur många har använt sig av en switch-sats i JavaScript? Ja, det var ju fan. Det betyder ju att jag måste prata lite om det, va? För det är ingen skillnad här, nämligen. Då ska vi se om vi kan hitta på något bra, eller bra och bra, hitta på något exempel. Vi tar ett värde, sen så ska vi väl ha en switch. Switch-sats, och den ska, vad ska vi switcha på? Jo, vi ska switcha på value. Och case 1, så ett skriver vi bara ut där då. Case 2. Annat tal. Ni hänger med på princip vad den här ska göra. Nu ser vi att det står ett lite röda streck under här. Ska vi se här om vi kan få lite hjälp här. Vi får nämligen fel i samband med att vi skriver den på det här sättet. Och det där har att göra med att jag måste skriva break här. Så varje case-sats så att säga måste avslutas med ett break. Till och med den sista defaulten här måste avslutas med ett break också. Och så får man ju inte ha dubbla tvåor, utan nu måste det vara trea. Så nu fungerar allting så som det ska. Här kommer det väl att komma ut två helt enkelt, va? Om vi nu kör det här. Men ponera här nu då att jag vill att det ska, att om det nu är en tvåa, så vill jag att den satsen ska exekveras. Och så vill jag att, av någon outgrundlig anledning, att även den där satsen ska exekveras. Skulle jag
stått här och pratat om C++, då har man ju bara sagt ta bort den här breaken då, så kommer den att skriva ut 2 och 3 efter varandra. Men det är inte tillåtet att göra det här i C#. Utan det här är ett sånt vanligt programmeringsfel som man har gjort tidigare då i C och C++ och C-härledda språk och Java och så vidare. Så därför så när man konstruerade C# så bestämde man sig att ja, är det som så att man vill att när case 2-blocket har exekverats och man vill fortsätta till case 3-blocket så måste vi skriva lite kod för det. Man har ingen automatisk fall through som man kallar det här. Alltså när man ramlar från en case automatiskt till en annan. Och det här är enda tillfället då det är okej att använda satsen go to skulle jag säga, men vad fasen. Mats har glömt bort saker och ting, eller? Då får vi kolla. Case, där break, där break, där. Go to case är det man skriver. Att till mitt försvar för att jag inte kommer ihåg det här i huvudet är att ganska precis ett år sedan jag skrev en go to sats. Det var just den här föreläsningen för ett år sedan. Men det här är en skillnad i C# jämfört med många av C-härledda språken som finns då, till exempel hur vi skriver saker och ting i JavaScript också. För nu kommer det komma ut 2 och 3 här i och med att value är 2. Behöver inte switcha bara på heltal, utan det går jättebra att switcha på strängar också här i C#. If-satsen och switch-satsen då, och ja, vi hoppar över det exemplet där. Iterationerna ser likadana ut. Där har vi samma konstruktion och vi har while. Vi har while-satsen och vi har do-while-satsen och vi har for-satsen. Och for each-satsen också användbar i C#, även om ni kanske inte ska använda den rakt upp och ner i JavaScript, utan den använder vi väl i JavaScript tillsammans med egenskaper och loopa igenom dem, va? Men här så kan vi då köra for each-satsen rakt upp och ner. For-satsen, den är ju lite... Nu kör jag det här Visual Studio, för där visas den verkligen hur den går igenom, hur den fungerar. Nu gick jag över till Visual Studio här, bara för att visa debuggen exakt hur den här for-loopen fungerar. Så det är som så att det finns några tveksamheter på hur for-loopen fungerar, vilken ordning de olika satserna utförs här, så får väl det här då illustrera exakt hur saker och ting exekveras. Det presenteras inte på det här sättet när man kör debuggen i Visual Studio Code, så det är därför som jag visar den här. Så först initieras då i det här fallet till 0. Sen så undersöker vi i villkorsuttrycket fall
is värde är mindre än 100 och är det sant så gör vi det som står i fårloopens kropp här i det här fallet så skriver de bara ut det i konsolfönstret värdet som i har. Därefter så räknas i upp och sen så kör den villkorsuttrycket och sen så ligger den i loop här och 100 gånger. Ända tills villkorsuttrycket här blir false och då bryter den hela forloopen och fortsätter exekveringen av den efteråt. Så forsatsen fungerar på exakt samma sätt. For each-satsen. Ja. System här och där kräver väl en annan using här. Nu blir det rött efteråt så ser ni att en gul glödlampa utan vid sidan om. Jag trycker på kontrollpunkt här i alla fall på i operativsystemet Windows och sen så ska den då använda sig av link här. Så då lägger den till alla överst där så system.link då får jag tillgång till allt som det som har med Enumerable att göra och det som Enumerable Range gör här nu då det är att den skapar en array med värdena 1 till och med 1000. Och så lagrar vi det i numbers här nu då, en referens till den arrayen. Och sen så i for each-loopen då, så loopar vi igenom hela arrayen. Och fördelen med att använda sig av en for each-loop här nu då, det är att jag slipper jobba med index. Element här, den är bara synlig inuti for each-loopen. Så försöker jag komma åt elementet element utanför här nu då, så ja, då är inte den deklarerad så den satsen den kan vi ta bort. En liten annan, här vi kan väl ta och köra den där koden rakt upp och ner bara. Då kan vi konstatera att vi får ut 1000 heltal innehållet i den här arrayen. En annan egenhet då det är väl att vi kan inte förändra den här variablens värde. Den är read-only. Cannot assign to element because it's a for each iteration variable. Och for each iteration variables, de är read-only. Så de kan vi aldrig förändra. Så är det som så att vi behöver gå igenom en array och förändra elementens värde, då är inte en for each loop tillämpbar utan då måste jag använda en for loop till exempel. Efter pausen här så ska vi titta lite närmare på felhantering. Och precis som i JavaScript så fungerar det på exakt samma sätt här. Så har ni koll på kasta undantag i JavaScript, har ni koll på att fånga undantag i JavaScript, så har ni koll på det även i C-sharp för det fungerar på exakt samma sätt. Typen heter dock inte error här, utan här heter någonting annat. Ungefär exception heter det. Men det tar vi efter pausen. Som kommer garanterat att returnera ett udda heltal. Om det nu inte är som så att den kommer att kasta ett undantag då, av typ invalid operation exception med ett litet meddelande till. Hur fungerar den här nu då? För jag menar alltså det här med throw new. Okej, i JavaScript så har ni vana vid att ni skriver throw new error i den mån ni kastar undantag. Va?
Okej, ni skriver Throw New här också och beroende på vad det är för något fel som har inträffat i applikationen så kastar man olika typer av undantag. I det här fallet så passar det rätt så bra tycker jag med ett undantag av typen Invalid Operation Exception. Basklassen för alla olika typer av undantag som finns i .NET-ramverket är Exception. Så jag hade lika gärna här kunnat tagit och skrivit Throw New Exception. Det är liksom urtypen för alla undantag som finns. Men vill man som sagt vara lite mer detaljerad beroende på vad det är för något fel som inträffar så kan jag då välja att kasta olika typer av undantag. Går allting bra då, att man verkligen har matat in ett udda heltal så kommer det heltalets värde att returneras av returnsatsen som avslutar metoden här. Så den här läser alltså in ett udda heltal, förhoppningsvis då ifrån tangentbordet, annars så kastas ett undantag. Så vi provkör väl. Har vi inga ledtexter här eller prompt. Men skriver jag ett udda heltal 3 så borde den skriva ut det. Inget undantag kastas utan allting fungerar som förväntat. Om att det är någonting som inte är ett udda heltal så... Förlåt mig. Det var jävligt bra om man matar in ett, något som inte är ett udda heltal också. Goddag yxskaft. 8 då. Så krascha applikationen. Rakt ut. Eftersom att jag fångar och tar hand om eventuella felmeddelanden här. Så kraschar det rakt upp och ner. Men vad var det som hände här egentligen då? När undantaget kastades? Jo. Vi anropar ju metoden read-odd-int, va? Och sen så det första som vi springer på här är en if-sats. Och inuti den här så finns det 2 delar då. Dels har vi den första delen där vi försöker tolka det som man matar in på tangentbordet. Och är det som står att try pass returnerar true. Då betyder det att number har fått ett värde. Och då undersöker vi ifall number är jämnt delbart med 1 eller inte. Eller resten tittar vi på det helt enkelt. Och är det som så att resten inte är 1 så betyder det att då är det ett jämnt heltal. Så då är det inget udda heltal, och kastar vi ett undantag då. Och det här lilla exemplet, det här lilla villkorsuttrycket som finns här, den innehåller faktiskt en hel del saker här. Short circuit evaluation, är det något som är bekant? Jo, det är bekant, för det här fungerar precis på samma sätt här i C-sharp som det gör i JavaScript. Det betyder helt enkelt, om det nu är som så att den här kodavsnittet här, eller uttrycket som är markerat här nu i koden, om den är false, eller rättare sagt, om den inte är false, alltså med andra ord, det gick inte så bra att tolka det här värdet till ett heltal. Då finns det inget anledning att fortsätta med det som står efter eller tecknet här, va? För då har den inte ens något heltal och då kan han lika gärna kasta undantaget med en gång utan att behöva undersöka ifall det här number, den variablens värde, är udda eller jämn. Vad är det här med out då? Ja, try parse här, den returnerar antingen true eller false. Men om jag nu vill, båda vill ha ut värdet true eller false samt ett tolkat värde här nu då, så kan jag få det i parametern som jag skickar med till try parse. Ja, vi skiter och tittar på det förresten. Så man kan jobba med något som heter out-parametrar också. Och det är väl någonting som ni kanske springer på i
dokumentationen. Och det är ju bra för man har lite koll på vad det där innebär för någonting. Okej, om det nu är som så att om jag nu vill fånga ett undantag, hur gör jag då då? Jo, då får jag ju se till att jag omsluter koden som kan kasta ett undantag. I en try-catch-sats, va? Och här kan jag ju fånga alla typer av fel. Och skriva ut deras felmeddelanden. Så nu om jag kör den här applikationen och matar in någonting som inte är ett udda heltal, så kan vi fånga felmeddelandet och presentera det precis på samma sätt som i JavaScript. Och precis som i JavaScript så finns det ju även någonting som heter finally. Det som står i ett final-block, det kommer alltid att exekveras. Oavsett vad det är för någonting som händer innan. Oavsett vad som händer i try-blocket här, oavsett vad det är för någonting som händer i catch-blocket, så kommer alltid final-blocket att exekveras. Så om jag kör den här applikationen på nytt igen här, så kan vi konstatera att när jag matar in ett udda heltal, så skriver den ut det. Med andra ord, det som står här på rad 13, va? Skriver ut det värdet och sen så avslutar man allting med att skriva ut finally som återfinns i finally-blocket. Okej, okay. Så den där satsen exekverades och den där exekverades också dessutom. Va? Om jag matar in någonting som inte betraktas som ett heltal, som är udda, så kastas ett undantag. Vi fångar det undantaget, presenterar felmeddelandet ifrån undantaget och sen dessutom då så fortfarande, även om det kastades ett undantag, så exekverades finally-blocket. Det är till och med som så att är det så att jag lägger dit en return-sats här. Om man tar in ett udda heltal så kommer den fortfarande exekvera det som står i final-blocket trots att catch eller try-blocket innehåller en return-sats. Så oavsett vad jag skriver i try, catch, har jag det finns ett final-block, så kommer koden som står i final-blocket alltid att exekveras. Och så här fungerar precis på samma sätt i JavaScript. Så vi kan kasta undantag och sen så kan vi då fånga undantag och hantera dem, va? Och hela .NET-ramverket är uppbyggt på att är det som så att någon av metoderna som vi anropar i ramverket, vad det än månne vara för någon metod,
Det är som så att inte den fungerar, att ett fel inträffar, så kommer den att kasta ett undantag. Och eftersom det är flera olika typer av undantag som kastas också, så kan vi välja att hantera de här på lite olika sätt då. Sådana här lilla exemplet som finns här, om vi nu tittar på console write, så den satsen kan orsaka faktiskt att ett undantag kastas, nämligen ett IO exception. Nästa sats som finns där, byte.parse och console readline, alla de där grejerna tillhop, alla de uttrycken, de kan antingen leda till att ett undantag av typen argument null exception, format exception, overflow exception, IO exception, out of memory exception, argument out of range exception kastas. Beroende på vad det är för något man råkar mata in. Och beroende på vad det är för något fel som inträffar, så kanske vi väljer att hantera det på lite olika sätt också, va? Och då är det jätteviktigt då att basklassen här nu, alltså roten som finns till alla undantag, står sist. Jag kan inte ha den först, för då kommer den att sluka alla undantag som kastas, utan den måste stå sist i satsen. Okej, det var lite om de grunderna beträffande aritmetiska operatorer, jämförelseoperatorer, villkorsuttryck, styrande satser och så vidare. Examinationsuppgiften innehåller ett moment där ni ska ta och läsa en fil med lite JSON-data i. Det vore väl rätt så bra, för man visste någonting beträffande filhantering också då, va? Så då ska vi försöka ta upp det här. Och det här var jag tvungen att skriva om lite grann, eftersom jag upptäckte när man kör med .NET Core så fungerar det inte precis på samma sätt som det vanliga, traditionella .NET-ramverket som är gjort bara för Windows-operativsystemet. Så vi ska väl se, hoppas att jag får till allting här på det ena eller andra sättet. Så fort som man jobbar med filer så är det viktigt att man stänger filer efter sig när man inte har något behov av dem längre. Vi jobbar med någon form av ändlig resurs. Jag menar, det är bara en åt gången som kanske kan skriva till en fil, va? Så ju kortare tid som en fil behöver vara öppen, desto bättre är det. Och det är centralt att man inte glömmer att stänga filer efter sig. Eller andra typer av resurser som är ändliga när vi programmerar. Och i det här fallet, det här exemplet, om vi tittar på det första exemplet här, så kan vi använda oss av en StreamWriter-objekt för att skriva text till en fil. Och då måste jag först och främst skapa filen, och sen så ska jag koppla någon form av skrivare till filen också, en StreamWriter här. Och som ni ser nu då, så har jag skrivit using framför både här inom parentes. Det har att göra med att using är lite finurligt, så tillvida att det där är egentligen ett makro som expanderar till en try finally sats. Och i finally blocket kommer automatiskt anropa och stänga filen. Den kommer automatiskt stänga strömmen. Så därför så är det bra att använda using i samband med att man öppnar och arbetar med filer. Så det är det som jag gör här. Öppnar my text file här för att skriva saker och ting till den. Sen behöver jag ett annat objekt för att skriva till själva filen dessutom, och därefter så kan jag ta och skriva saker och ting ner till filen.
Då ska jag jobba med en typ då som heter file i det här fallet. Och då precis som ni i JavaScript när ni håller på med Node.js så behöver vi plocka in lite bibliotek, va? På det ena eller andra sättet. På det ena eller andra sättet, va? Så sätter markören där. Ni ser att det är en gul glödlampa där ute på kanten som vi kan ta och klicka på om vi vill. Och så föreslår den vad det är för någonting man kan tänkas vilja göra här nu då. Och nu känner den ju till att det finns en datatyp som heter file här och som ingår i en namespace som heter system.io. Så okej, då väljer jag väl att använda den där. Jag kan också trycka på Windows-operativsystemet i alla fall, kontrollpunkt, så visas samma möjlighet för mig. Jag kan välja using system.io. Och då ser vi att det röda strecket under file försvinner. Nu är det ju något tokigt under create här. Och det har att göra med att den här saknar argument. Den har liksom metoden create har en variant där vi inte skickar med något data överhuvudtaget. Men vi ska väl skicka med namnet på textfilen som vi vill öppna. Och sen så skulle vi väl ha en ström också. Streamwriter och sen så vill den ha en fil för det. Och här har jag inte jobbat nu då någonting med using och det här innebär helt enkelt att det är först när programmet avslutas sen då som de här kommer att stängas, filerna. Eller filen kommer att stängas och även den här streamen också kommer att stängas. Men för att säkerställa att det där sker så snart som möjligt så använder jag mig av using. Och när vi lämnar det här blocket efter rad 14 så som det ser ut här nu då så kommer det innebära att de här resurserna stängs på automatik. Så ska jag inte nämna att det är ett interface som heter dispose som ser till så att saker och ting anropas på ett korrekt sätt och för respektive objekt här så att metoden close anropas. Using det expanderar alltså till ett try finally block här. Och i finally-blocket så står det då, oavsett vad det är för någonting som inträffar, så exekveras koden i finally-blocket. Och där står det helt enkelt att de här objekten ska lämna tillbaka de resurserna som de har lagt beslag på. Så där. Och nu har vi ingen textfil här. Men kör jag den här applikationen här nu då lite kvickt så förhoppningsvis så exekveras den och vi har en textfil som har blivit skapad på samma ställe som alltså roten till mitt projekt här. Och som innehåller just det som jag skrev ner till dem. Var någonstans kommer saker och ting att skrivas ut då? Jo, om man nu tittar i launch.json här, så finns det CVD där. Alltså det, och det är den aktuella arbetskatalogen som vi pekar ut där. Och det är alltså workspace root i det här fallet. Så det är därför som den hamnar här där den hamnar, den här textfilen. Så svårare än så där är det inte egentligen att skriva till en textfil. Det här är inte det enda sättet att göra det på i C-sharp-världen utan man kan göra det på jag ska inte säga att det är oräkneligt antal olika sätt alltså, men det är många fler olika sätt som man kan skriva text till en textfil i C-sharp. Det här är bara ett exempel på det. Sen kan man ju såklart läsa från en textfil också och då kan jag ju välja att öppna en textfil för att läsa ifrån den. Och då kan jag ta och välja att
läsaren rad för rad för rad textfil. Sen kan jag välja att läsa alla rader på en och samma gång och få tillbaka en array med var och en av raderna i ett element i arrayen. Eller kan jag få den som en hel lång sträng. Man kan göra det på många olika sätt. Så då, jag menar det här med att läsa data och textfiler, det är väl lagom spännande. Men JSON-data är ni ju bekanta med, så hur bär man sig åt för att läsa en textfil som innehåller JSON-data då? Ja, fortfarande är det så här att vi kan ju ta och öppna filen för läsning. Vi kan ta och koppla en läsare till den här filen och sen så kan vi läsa in allting på en och samma gång. I en enda lång sträng får vi tillbaka här då. Då har vi bara en ren textsträng och den här textsträngen innehåller JSON-data. Hur ska vi tolka det här då över till vanlig data då, till strängar eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, då kan man behöva konvertera då och sen deserialisera i det här fallet som man brukar kalla det här datat också över till någonting annat. Så vi ska väl titta. På det här ska vi. Ja. Tar jag det absolut kortaste sättet att göra det här på. Jag läser in all text på en och samma gång med hjälp av en metod, statisk metod som heter read all text. Och det som vi får tillbaka från den här nu då, det är en sträng helt enkelt. Opens a text file, reads all line on the file, closes the file. Så jag menar, den öppnar och läser, stänger filen efter sig, returnerar innehållet i den här då. Och tanken är ju då att vi ska ta och läsa. Nu hade jag inte den filen där. Så att vi ska läsa in den här som innehåller lite JSON-data eller formaterat på det sättet lite grann i alla fall. Och så ska vi få över det här till en array som innehåller de här fem olika strängarna. Så ska vi ta och presentera de här kommaseparerade i tanken. Så då ska vi ta och läsa in all den där. Sen gäller det att vi ska tolka det här JSON-datat också. Och det finns inte i C-sharp det här rakt upp och ner. Utan här är vi tvungna att förlita oss lite på andra moduler som vi är tvungna att lägga till då. Ungefär precis på samma sätt som i JavaScript. I olika sammanhang där man är tvungen att gå in och göra tillägg va, i package JSON. Men nu heter det inte package JSON så som det här är konfigurerat. Utan, det här blir ju spännande. Grejen är att när jag satt och förberedde den här föreläsningen i Visual Studio, då gjorde jag det med .NET Core som jag hade installerat igår, gårdagens föreläsning. Så fortsatte jag arbeta med det, men innan jag gick ner hit så uppdaterade jag. Och nu ser det annorlunda ut, så får vi se hur det ser ut. Jag har aldrig öppnat en sån här projektfil tidigare. Det här var inte alls bra. Hur sjuttsingen lägger jag till det här nu då?
Tjusigt, Mats. Det var därför jag inte skulle ha gått och fikat på rasten. Där skulle jag ju kollat upp ju. .NET add package. Jag vet inte ifall det fungerar med den projekttypen nämligen. Så där. Tack för det. Item group package reference, okej. Okay. Nice. Vad fan som var det jag skrev nu då? När ni gör såna här saker i JavaScript så skriver ni ju inte .NET utan ni skriver ju någonting annat. Jag inte kommer ihåg i huvudet vad det är ni skriver bara för det. Vad fan sen skriver när ni lägger till paket? NPM är det, just det, sorry. Då skriver ni NPM och sen så namnet på paketen och sen så minus minus save då om ni vill att det ska ramla in i package JSON då. Okej, samma grejer har vi här också då, men vi kör inte NPM när vi håller på i den här miljön utan då kör vi med .NET istället. Så .NET add package och så namnet efter då. Och är det som så att jag vill kunna jobba med JSON-data här nu då, så får jag ta och lägga dit ett paket då som heter då newtonsoft.json. Och när jag gör de där grejerna där då, det som händer i princip då, det är att när jag lägger till den satsen, i alla fall om det nu är som så att man har en projekttyp då som heter CSproj så som jag kör här nu med den senaste versionen av .NET Core. Jag vet inte riktigt hur det kommer se ut för er på när ni installerar det här. För där kanske ni istället har en JSON-fil. Min information är ju då är jag inte säker på att man kan skriva det som jag skrev här i terminalen. Nämligen .NET add package. För det är ju det där som man behöver skriva för att lägga dit det här paketet enligt konstens alla regler. Då får vi tillgång till allting det som vi behöver ha tillgång till för att kunna tolka JSON-data över till objekt, rena objekt. Så vill jag ha tag i alla filmerna då. Så kan jag använda mig av en typ som heter JSON Convert. Jag för mig att det var det i alla fall. I exemplet som jag använder, men jag har hunnit glömma bort exemplet. JSON Convert, ja, deserialize object. JSON Convert, deserialize object. Nu har jag till också using Newtonsoft JSON här uppe. Det måste jag också göra.
Och sen så skulle jag använda deserialize objekt. Vad är det för typ av objekt som jag ska översätta det här till? Jo, en string array. Och vilket data är det jag ska tolka? Jo, JSON-datat. Så där, och sen vill jag väl göra om det där till en array skulle jag säga. Nej, men jag gör ju det redan. Sorry. Sätter vi en brytpunkt där. Och så har vi en array med 5 stycken strängar i. Och inte bara en enda JSON-string. Det är det enklaste sättet att komma åt JSON-data på som jag visar det här. Men och som vanligt så finns det flera olika sätt man kan göra det här på. Men JSON Convert, det är den som man behöver känna till i det här fallet. Man behöver deserialisera den här informationen. Och de här objekten, de är ju någon form av samling i det här fallet. I det här fallet så är det en samling med strängar. Så därför så mellan mindre än och större än tecken här nu då, så talar jag om att det här ska översättas till string array. Hade det varit heltal här istället till exempel. Då hade jag inte skrivit string array här då. Utan då hade jag skrivit int istället, int array, såklart. Och skulle jag vilja presentera dem där och komma separerade så kan jag använda mig av string. Join. Och så får vi ut de 5 filmerna här då, titlarna, komma separerade. Okej. Det var väl det, ungefär det exemplet som jag körde här, men återigen, man kan göra på jättemånga olika sätt. Nu har jag inte hunnit varit inne och fixa till övningsuppgifterna rakt upp och ner, men i princip så är det ju faktiskt så att ni skulle kunna ta och jobba med samtliga de här uppgifterna. Det som jag kommer att prata om på fredag här nu, fredagsföreläsningen, det handlar om metoder. För det har jag inte pratat någonting om här, utan nu är det bara de här, ja, så att säga, grundläggande elementen som vi har diskuterat egentligen runt omkring C-sharp och vad det är för något som är skillnad egentligen gentemot JavaScript i vissa avseenden då. Men ni borde ha på fötterna tillräckligt för att kunna göra merparten av de här övningsuppgifterna i alla fall. De här övningsuppgifterna och lösningarna som är gjorda här nu då, de lösningarna är alltså gjorda för Visual Studio Enterprise. Jag har inte gjort någonting för Visual Code. Så ni har väl stora svårigheter misstänker jag då om man inte har Visual Studio Enterprise eller om man nu sitter och kör Visual Studio Code då med att bara plocka ner koden rakt av och exekvera den och köra den och sådär. Men jag får se vad jag hinner här, om jag hinner ta och porta saker och ting till den senaste versionen av Visual Studio Code ihop med .NET Core. Men som sagt, det borde inte vara några problem i alla fall att jobba med de här uppgifterna.
Hur många gånger förekommer orden, den uppgiften, eller Word Mechanic, eller vad sjutton heter. Den har jag fortfarande inte hunnit skriva färdigt alltså, men den är oerhört förberedande inför examinationsuppgiften på det ena eller andra sättet i alla fall. Ja, det var väl det hela. Fredag mellan 1 och 3 kommer jag vara här och föreläsa i alla fall. Så. Syns då. Tack för idag.